Dags för plättar, tycker Berg. Man tar bara massor av allt och rör ner i en stor potta. Eller nej alltså, en stor skål ska det ju vara. Extra mycket ska det vara av allt. Och sedan lite till. Vad var det man gjorde sen? Just det, vispar. Gärna samtidigt som man dansar vispdansen med ena foten. Kan du den? Titta på Berg så får du se. Sedan häller man ner smeten i en stekpanna och kastar upp plätten minst 2 gånger högt upp i luften. För att kunna äta den måste plätten upp på en tallrik, och för att göra den så fin och god som möjligt kan man till exempel göra som Berg gör. Forma den med hjälp av en sax eller så. Klipp, klipp, klipp och vips! Plätten blir ett hjärta. Berg har alltid en liten fin hjärtplätt till övers, eftersom hjärtan är det finaste han vet. Och du, glöm inte sylt och grädde till. Det är ju det som ger susen. Och extra socker såklart. Smaka mums, mums. Berg älskar att laga plättar som han bjussar sina kompisar på i kaffekoppen. Godfika smakar ju som allra bäst om man sitter i en jättestor kaffekopp. Inte sant? När kaninkompisarna känner den goda doften av nygräddade plättar kommer de springande från alla håll och bara vet att detta kommer bli det godaste de ätit i hela sina liv. I alla fall som ni kommer ihåg. Titta så glada det blir av att bli bjudna på Bergs goda plättar. Mums!